en vanlig bygata i Etiopien. Folk överallt. Folk överallt. Senaste officiella siffrorna är att det bor ungefär 80 miljoner människor i Etiopien. De gjorde en folkräkning till i höstas en gång, snart ett år sedan. Och de siffrorna har de inte offentliggjort än. Så allmän uppfattning är att det nog är över 100 miljoner människor nu. Och det verkar som att de siffrorna stämmer, för det är verkligen människor överallt. Och det tar aldrig slut.